Inte aborterna. Då är det Ian Wachtmeister, varsågod. Replik. Ja, Lars Werner nämnde pensionärerna. Och då tycker jag det är viktigt att man ska ha rättvisa regler och lagar. Idag får en pensionär mindre än brottslingar, mindre än A-lagare. Vi vet att man delar ut förtidspensioner till marokkaner som åker hem efter 14 år i svenska fängelser och alltihop. Men då finns det resurser. Ni i riksdagen, ni har inte lyckats med det tydligen. Det hamnade 60-70 000 pensionärer under existensminimum. Det finns resurser. För att ställa frågan lite grann på sin spets och visa att de resurserna finns, har vi sagt att hemspråksundervisningen i Sverige, den kostar ungefär precis så mycket. Det handlar om 900 miljoner kronor. Så visst skulle man kunna göra något utan att skicka folk till socialen. Och jag tycker det är ett rimligt krav. Lars Werner. Ja, i ett parti, Wachtmeister, har man väl ingen chans att bli avlagad, för att stå och trava tomma ölbackar kan man inte, det kan inte bli någonting av det. Men för att visa hur orimligt den här skattereformen slog. Det sägs att Ian Wachtmeister tjänar omkring 600 000, svälter sig fram på det. Han fick sin inkomst sänkt med 120 000 kronor. Detta, Wachtmeister, är mycket mer än vad många pensionärer och deltidsarbetande lyckas få ihop före skatt under ett helt år. Och man behöver inte gå så långt som att ta såna här extremfall, men jag tycker skattereformen var orättvis, och blanda inte in och försök skoja bort det här med galoscher och ölbackar, för det är mycket allvarligare för de här pensionärerna som har 10 000.